våra små bakelser och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra en challenge och det är del 2. Ja, del 2 på vår sovgrej. Och hennes mamma har hett nu. Tycker den inte för att vi ska sova. Hon är bara 10. Ja, för att det ska bli, det blir trus och allting. Vi har 4 lådor med squishies och man ska ta en squishie. Man får känna på den i 4 sekunder. Ja, 4 och man får inte squisha den. Du får bara känna så här. Och den som fått rätt flest gånger vinner. Så vi kör igång. Och jag ska börja äta Ebba en squishie. Och vi har ögonbindel på oss. Och jag kommer visa er squishie nu soft. Eller hur bra den är och så. Innan visa Ja, då lägger Ebba undan glaset. Och tar på sig ögonbindel. Tar jag en squishie och tar öronen också. Ögonen. Eller öronen. Ja, ögonen. Hur länge ska jag hålla för? Jag säger till när du kan öppna. Okej. Hallå! Ja, här. Okej. Du kan ta... Vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Din kaffe. Det var egentligen 4. Men det är egentligen 4. Ja, det var rätt. Och då ska du ha den squishin. Då är det min tur. Och här har du lådorna förresten. Men det är inte bättre att vi öppnar alla lådor. Och när alla squishies är slut, det är liksom då vi ska sluta. Okej. Då kör vi igång. Ser du någonting? Nej. Jag blundar till mig också. I don't wait for. Love me like it do, la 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 me like it do. Ta 6 sekunder. 5. 6, du fick 6. Okej då. Are you waiting for? Är du klar? Så. 1, 2, 3, 4, Det är en 5, sån 6. här groda. Yes. Det här var ju lättare än vad man trodde egentligen. Jag tyckte den här var jättesvår. Jag fick inte. Jag tyckte den här var jättesvår. Att man tror att den ska vara jätteenkel. Då får du köra. Håll för öronen. Du kan öppna. Ebba. Det är luftballongen. Ja, och jag glömde räkna. Men det här känner man ju direkt. Ja, men jag tror inte att det var svårt. Nej. Okej. Love me like it do, la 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 me like it do. Här, vänta. Här. Min hemmagjorda squishy. Vilken av dem? 1, 2, 3, 4, 5. Glassen. 6. Ja. Shit, vad svår! Ja, men det är jättesvårt så här med de hemmagjorda. Okej, det står 2-2. 2-2. Och just det, mina öron. Ja, de huntar dem. Love me like you do, la la la, like you do. Touch me like you do, touch you do. What are you waiting for? Do you mean this friend, baby? Ebba, Ja. har du så här visa squishiesarna för dem? Ja. Kan jag? Ja. Din är hemmagjorda banan. Ja. Oj, det har varit jättelång tid.
7 stycken. Men alltså man borde få lite längre tid. Man får 10 sekunder på de här hemmagjorda. För att man känner inte så jätteenkelt vad det är. Du kan ju säga om det är en hemmagjord. Ja. Man får säga om det är hemma. Ines. 1, 2, 3, 4. Det är sushi. Vilken av dem? Den som har tappat sig färg. Ja, rätt. Här, du kan hälla på den här. Ja, du på den. Ja, den för att det skulle vara lite svårare. Men de här, då får man bara säga så här. Vad det är för sushi. Nej. Men det finns ju 2 likadana. Det här är ju din. Ja. Men i fall så tar vi bort en. Ja, du kan ta bort din. Eller vi kan ta bort min. Nej, vi tar bort min. Mina defects. Ja. Jag vill ta bort min. Okej, nu är det bara tur. Alltså, just ja. Ebba, du kan öppna. Vänta, nej. Touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do. La, la, la. Ebba! Min och vitlök. Ja. Den var jätteenkel. Hur många har du? 3. Okej, bra. Då är det rätt. Oj. Det är Max. Max, hallå. Han får sitta där. Okej, här. 1, 2, 3. Det är såna jättehårda cupcakes. Vad för cupcake? Det där är ju en sån här. Okej. Men så det här var lite för enkelt. Vi måste minska på tiden. Vi tar 4. Då är det Ebbas tur. What are you waiting for? Är du klar? Jag kan ta upp en majs. Hallå! Va? Vad är det för? Är den hemmagjord? Ja. Men jag vet inte vad du har för hemma. 1, 2, 3, 4. Elsas! Det var han inte. Jo, Nej. jag sa på 4. Nej, det sa du inte. Jo, Nej, jag sa Ebba. Elsas. Det här hon hann inte. Jo, Nej. jag var på 4. Jo, annars då hann inte du på vad heter på den här. För du sa det på 4, då sa du det på 6. Så då får inte den. Jo, då får jag den här. Du sa den exakt efter 4. Du gjorde ju den efter den där också. Jo, men du sa ingenting. Okej, nu kör vi så här. Du får den och jag får den. Ja. Nu är det så. Nu måste man ha lite större squishies. Ja. Det här är... Vänta. Jag bara visa tittarna.
1, 2, 3, 4. Donut. Alltså den där var mitt på pricken. Ska vi köra sten, sax, påse? Nej, Ebba. I så fall så har inte någon av oss fått de här. Men då lägger vi tillbaka dem. Nej, men de är ute. Nej. Jo. Annars kommer det aldrig så stort. Nej, det är sant. Ja, men då kör vi sten, sax, påse. Va? Om du fick den där eller inte. Som att du var mitt på... Jo, men stegsnack på sig är inte rättvist. Vad snackar du om? Det är inte rättvist. Vad är rättvist då? Ja, att man... Så vi kommer inte hinna alla squishies. Inte för mycket, ja. Alltså vi har... Okej, jag fick den inte. Okej, kör. Nu kör. Skynda. What are you waiting for? Hallå! Är den hemma gjord? 1, 2, 3, Uggla! Nej! Min... Vad är Han rumpa? inte. Jag trodde det var min persika. Den var faktiskt jättesvår. Skynda då! Här. 1, 2, 3, 4. Jag vet inte. Semlan. Den där var också väldigt svår. Men den här var jättesvår. Okej, kör. I don't wanna bet your mind. I don't wanna see you. Vänta, jag glömde visa den. And when where you go. I like it. Så! Är den hemma 1, 2, 3, 4. Din mus. Alltså det är jättesvårt. Ja, och får så här jättemycket stress också. En, två, tre, fyra. Alltså man får så mycket stress och man får panik. I like it like but I'm matter. And when they what. En hemma gjord. Är den hemma gjord? Nej. Här. 1, 2, 3, 4. Alltså vad är det här? Jag tyckte att det var Nona. Okej, så det var asvårt. Ni måste köra den här kärnor. Ja. Skynda! Ja, men jag får ju... Ta banan! Men jag tappar den ju hela tiden. Så! Here. 1, 2, 3, 4. Här är den här. Vänta, den här har tappat sin nyckelring. Jag sätter den. Ja, det är ju donuten så. Ja, den här. Okej. I touch me like you do. Touch me like you do. Är den hemma gjord? Nej. 1, 2, 3, 4. Min persika! Nej. Jag glömde visa det, men... Okej, nu måste skynda. Okej. Now we like you do it. Det är det. Vad är den hemma gjord? Nej. Oh my god. Alltså, vad... Okej. Alla vill like it. Alla vill like it. Touch it like it. Oj, jag glömde för. Ja, jag vet inte. Jag tror det. Vi får min croissant. Är hemma gjord? Nej. Min groda. Det du hann inte. Vi måste säga hej då. Vi måste säga hej då. Nej, du måste göra okej, vems tur är det? Det är ingen, det blev oavgjort. Nej, jag bara... Jo, vi måste säga hej då. Nej. Det är du som ska köra. Ett, två, tre, fyra. Okej, tack för att ni... Nej, vi måste... Tack för att ni tittade i den här videon. Ja, och vi har jättemånga squishes kvar. Ja, så att hur många finns squishes fick du? Jag vann! Ja, Ebba vann den här Men den var, alltså, den var så vi ses nästa jättesvår. video. Hej då! Men vänta.